Ok, nu ska vi köra samsa. Ska vi köra? Glada hälsningar från Midsommarträsk ska vi prata om. Vad handlar filmen om? Det är en romantisk komedi om två personer som är väldigt olika, som har allt emot sig men ändå måste bli ihop. Lotta har parat ihop det med en man som inte vet att du ska gifta dig med honom. Är du rädd för hundar? Ja, jag har jättebra hand på djur. Nadja är en ganska tilltuffsad Stockholmstjej som nästan aldrig varit utanför tullarna, men som nu är tvungen att åka upp till Missångerträsk i norra Sverige. Har bara 30 dagar på sig att få en kille som är väldigt irriterad på henne att vilja gifta sig med henne för att de ska kunna få adoptera sitt barn. Du kan inte bara lasta färdigt först så kan du prata hur mycket du vill sen på skotern. Jocke är en renskötare som i livet är besviken på kärlek och kvinnor. Men vill du ha barn, Jocke? Nej, fan, jag har ju renan. Jocke är ju också då sam. Och den här filmen driver ju ganska mycket med hur lite Nadja kan om samisk kultur. Och det är ju sällan man ser samer på film. Ja, visst är det konstigt? Från det att jag började skriva boken så har jag varit väldigt, väldigt varsam. För jag kan inte sitta hemma och hitta på hur de pratar och jobbar. Inte satan snålt med smör. Jävla Stockholmsfasoner. Brev på smör som en gammal snålkärring som ska räcka livet ut. Jag vill ju ha de här superkrockarna mellan liksom en Stockholmstjej som inte vet någonting om samer. Och att jag vill att Nadja skulle göra bort sig riktigt ordentligt utan att fatta att hon gör bort sig. För hon är ju inte alls elak. Hon vill ju bara så här småprata, men hon småpratar sig rakt ner i diket. Liksom. Jag byggde ett trumpod en gång för länge sedan när jag hängde med ett band. Eller från början hade jag hjälpt en keyboardkille att bygga en ramp till hans synta, men det var ju trummisen svartsjuk så det fick jag hjälpa honom istället. Eller så här var det, först så träffade jag en gitarrist. Kommer dra in här i glipan. Nu kanske det lät som att jag var ihop med tre killar i tre olika band på samma gång, men grejen är att de hade samma manager. Och det var honom som jag var tillsammans med. Här kommer det bli ojämnt om man ska stå ut på isen. Du, nu kanske det lät som att jag tillsammans med ännu fler killar än förut när jag får prata om trumpodiet. Alltså så här ligger det till. Keyboardkillen, är det första band? Du, jag lyssnar inte så noga. Det kommer så mycket ord från dig på en och samma gång som man hör som inte vad som sägs. Hur mycket hade du att säga till om vem som skulle bli den manliga huvudrollsinnehavaren? Vi provfilmar hur många som helst. Alltså från så helt okända till liksom superstjärnor. Men sen när Ola klev in så var vi bara, här är han. Vi behöver inte leta längre. Liksom. Han hade rätt muller. Han har ett väldigt bra muller. En fråga som snabbt dyker upp hos alla som ser den här filmen. Det är ju, är det ditt riktiga skägg? Ja, men alltså grejen är så här att man spelar inte in en film i kronologisk ordning. Växa ut ett sånt där skägg och sen raka av det. Växa ut. Vi hade inte 10 år på oss liksom, även om... Vad har du gjort? Klia så förbannat under masken. Gud, vad bra det blev. Det är nästan så att det fanns en riktig kille in i den lurviga troll. Alltså nu menar jag på något vis att du såg ut som ett troll förut, men... Tyckte han om det? Men Ola, komedi är ju inte kanske den genre man främst förknippar dig med. Hur har det varit att visa den sidan? Ska man säga läskigt, såklart. Men det är skönt att jobba med proffs. Vad var det läskiga? Komedi är ju sårbart på något sätt. Alltså det är också schysst att vara nybörjare. Liksom. Eller sådär, och inte vara den som kan och inte vara den som vet hur man gör. Skulle du vilja göra mer komedi nu när du har... Liksom... Nej, aldrig mer. Aldrig mer. Vad hoppas du att publiken ska känna när de går ut från salongen? Jag skulle väldigt gärna vilja att de skrattar jättemycket och känner sig glada när de kommer ut i salongen. Dra ut den. Jag måste helt djupfryst för jag känner liksom inte. Dra ut den!